Idag tänkte jag visa hur man kan göra för att slipa en sån här. Stålet som finns här i då. Så, när man plockar isär en hyvel börjar man fälla upp den där. Och dra ut det stödet där. Så tar man ut den här. Det är inte hela den här man slipar utan det är bara den ena halvan. Då är det perfekt. Man kan använda den där. Vrida upp den där. Eller ta en skruvmejsel. Dra ur den. Och där har vi huvudstålet. Och det är den här slipfasen vi ska slipa. Huvudstålet ska vara en 25-gradig slipfas eller slipvinkel på. Och det är precis samma som stämjärn egentligen. Så vi kan ju kolla hur det funkar. Jag använder samma slip eller slipjigg som för stämjärn. Sätter i släpper i huvudstålet emellan där och drar åt. Här är det ju också ganska viktigt att jag faktiskt har den emot de här små klackarna som ligger här, en där och en där, för då blir den i vinkel. Jag gör en inställning på den här så jag får en 25-gradig vinkel. Kommer ni inte ihåg hur man gör så kan ni titta på hur man ställer in för stämjärn. Här kommer en snabb genomgång. Inställningen för den var då alltså 25 grader där och slipskivans diameter där. Och sen så när jag lägger den mot skivan så ska den lilla vinkeln stämma överens med stålet. Sen är det bara att köra på. Över hela stålet. Det som man ska tänka på det är ju att man inte trycker för mycket när man kommer ut i kanten. För då blir det, kan det bli lite runt. Försök att hålla ett jämnt tryck hela tiden. Jag tittar nu här. Ser ni att jag har fått en bra slipfas hela vägen här. Nu ska jag bara polera den. Jag vänder på hela slipstödet. Se till att när jag polerar att den åker från äggen där. Så att den kör åt fel håll. Och sen kör jag på polertrutan. Och jag kör några gånger fram och tillbaks. Så ser vi. Jag har fått till en fin fin ägg. Lite råägg på den sidan och det tar jag på frihand ovanpå polerskivan. Kom ihåg att försöka ha den så platt som möjligt där på. Så, då har vi polerat upp den och slipat den. Inga märken och den är sylvass. Akta så den inte skär er. Nu ska vi sätta tillbaka den i huven. Nu ska den här tillbaka på huvudstålet och fan ni ser då. Då är det på den sidan den ska sitta. Jag sätter i den så här. Jag vrider inte tillbaka den över äggen. Jag vrider tillbaka den nedanför äggen. Och sen flyttar jag den upp. Och då ska jag låta den sitta så nära som möjligt där. Utan att den sitter på. Det blir ganska lagom. Jag vrider åt. Den där. Nu sitter den fast där. Och så är det den sidan då. Med själva slipäggen ska vara neråt i huven. Så sätter vi den igen och drar åt. Och sen så är det inställningen då. Det man kan tänka på. Man vill inte att huvudstålet ska ta för mycket. Utan då får man skruva på den här skruven som sitter här under. Och skruvar motsols så tar den mindre och skruva med sols tar den mer. I det här fallet ville jag att den skulle ta mindre. Och skulle nu jag mot all förmodan ha fått stålet lite snett så vrider jag på den spaken. Så kan jag vrida. Sen sitter inte järnet rakt som ni ser här. Det sitter ganska snett i det. Då kan jag vrida det. Och det gjorde jag med den. Och det lättaste är ju att testa på en träbit samtidigt som man gör inställningen. Så, då har vi en vass huvud som är färdigslipad. Lycka till och slipa i regnet.